Hallå där, välkommen till kanalen. Ja, nu var det ett tag sedan vi var och hälsade på Andreas Dunderkullen. Men det är det dags för idag. Han ringde mig och sa att han hade någon liten grej att visa. Så att då vart man ju lite intresserad. Som sagt var, vi är på väg och det är strålande väder, 10 grader kallt. Så att overallen är med. Det blir lite utomhusaktiviteter idag. Ja, roligt att ni tittar och kommenterar och prenumererar. Och kanalen växer så att det är extra kul. Så att, nu kör vi till Andreas. För när lamporna slocknar i natten och musiken går i trans, så vill jag känna rytmen i kroppen. Ge mig lite mer än bara dans, ja. Vi kan låtsas vi är på scenen och publiken är någon annan. Hallå där! Tjena! Tjenare! Ja, fan, vad hade du att visa för någonting idag? Ja, det är nog nytt och fräsigt. Jaså? Ja, Åh fan. Vad är det för något? ja, han står inne i busken där, så vi måste väl nästan gå ut och titta då. Ja, det må vi göra. Så, Det är ju... se om du åkt drygt 20 mil i onödan och få åka hem, eller om du tycker att det var någonting som var roligt att titta på. Ja, nej, men det är säkert något bra. Men det... Ja, det är ju nytt i alla fall. Så. Ja, nytt är ju roligt det. Ja, och hjul och motor och hydraulik. Så att... Ja, men det är ruggigt ute. Så att... Ja, det är burrigt idag också, så att jag tror att vi spurtar på lite grann så att vi inte frys fast. Ja, men vi Här gör... inne är det ju gött i köjan, men ute är det ju lite burrigt. Ja, det är det. Nej, men häng på så går vi och titta. Ja, men det gör vi. Andreas Dunderkullen, köra traktor, kan allt. Mekashina traktor, kan allt. Skördare i skogen dag och natt. Andreas Dunderkullen, inget snack, bara resultat. När andra tvekar står han kvar. Det är Dunderkullen, han kan allt. Kollegan vill ju hålla sig undan och filma och grejer och sådär, så då tyckte han, du kan ju gärna visa upp maskin, men du får tjuvlånen. Ja, det fick göra det i alla fall. Ja, så då får vi väl fara åka en tur. Ja, men exakt. Nej, men det är en VMAX 870 Next Generation, en sexhjuling då. Ja, De visar ju upp första på Elmia i våras. ja just det. Ja. Så att han valde ju en sexhjuling för att få den så smidig som möjligt. Ja. Få maskin liksom så liten som möjligt, fast ändå kunna lasta så mycket som möjligt. Ja. När det blir längre köravstånd och grejer då. Ja. Men du, han var jäkligt fin. Ja, det, Måste jag säga. den är ju inte helt gratis. Nej. Nej, det kan jag tänka mig. Så att, nej, det är väl lång kran och Ja. smidig konstruktion och hyfsat bra sikt och Ja, exakt. allt sånt där. Ja. Bra belysning. Ja, han har inte byggt färdigt där. Han ska göra lite ombyggnationer och montera lite mer och Ja. alla såna där grejer då. Men det blir väl eftersom. Man hinner ju inte allt på om man ska använda grejerna också. Nej, så är det ju. Nej, men vi hoppar in tror jag, för det är så kallt ute. Ja, får jag plats? Ja. Annars får du sitta på taket. Ja. Nej, men du har ju egentligen bara en dataskärm. Ja. Kan man ju ställa lite ljus och grejer då. Sen kan man ju göra, jag tänker inte gå in på allt, men man kan göra hur mycket kraninställningar som helst. Ja. Hastigheter och rubb och stubb. Ja, precis. Ja. Föraranvändning, då kan du ha flera olika förare och grejer då. Jaha, profiler. Ja, så man får ställa liksom kran precis som jag vill ha. Du ställer ju även styrning och allt sånt där. Det ställer du ju precis som du vill ha den. Ja, okej. Perfekt. Och så är det en kamera då. Åt båda håll, så man kan ju växla
Om man vill se bakom maskinen eller Ja. framför dem. Ja. Perfekt. Så det är väl ungefär så. Ja. Och då för att komma igång då rent och ta sig härifrån, då måste man aktivera. Så föraren blir grön. Ja. Här är knappen för att, om man vill, Jaha. vristol. Här om man vill ha att arbetsvarvtalet sköter sig själv. Ja. Eller här då finns en knapp som man kan köra på konstant då. Ja, okej. Och sen är det olika man säger, växelreglage, eller alltså hur hydrostaten beter sig. Ja. Och så fram och back, men då är det även fram och back på golvet. Så då kan du växla utan att behöva släppa kranspaken. Ja, okej. Sen är det då blinkers och hela halvljus och lite såna här grejer då, som man behöver. Lite värme, det behövs idag. Och lysknappar. Sen är det huvudbrytare och grejer, men det är ju automatiskt. Glömmer man den på, då släcker den själv. Jaha, okej. Så man behöver inte ligga sömnlös, tro om jag släckte huvudströmmen när jag gjorde helg, utan då sköt de det själv. Okej. Ja, det är perfekt. Så att, nej, men sen då är det i princip bara att lägga in växeln och så har man en körpedal då. Ja. Och så har den rullat här då. Ja, exakt. Kör du midjan. Jävla smidigt. Och så här då är den en inch, alltså du reglerar ju fort den går. Ja, just det. Då ser du här. Om jag vrider på den här då syns ju hur fort den går. Ja. Som max då. Ja, okej. Så då drar han inte upp varven mer än så? Nej, alltså han vinklar inte ut hydrostaten mer än nödvändigt. Nej. Och det gör ju att du behöver inte vara lika försiktig på körpedalen. Nej. Sen är det ju en annan fin finess på den här som jag tyckte var helt sagolik, och det är att det är boggystyrning. Om du tittar nu på boggen, Ja. nu svänger ju den. Ja. Precis. Och då har det här står det ett M nu. Ja. Och det är för att jag körde manuellt Okej. på den här rullen. Ja. Så man svängt på den här och svängboggen på den där. Och så på den där pedalen, Ja. då byter man en färdriktning. Jaha. Sen kan man ställa olika funktioner i datorn också, att om du håller in pedalen, då ändrar han håll tillfälligt. Ja, exakt. Här var jag med traktorgrävaren för en vecka sedan och rev bort lite stubbar och någon sten och grejer. Ja. Jag har ju skaffat en digital lutningsmätare i skördaren, så jag kan se för roligt om jag tycker att det lutar mycket, och då var det 24 grader där. Jaha, ja, men det känns att det går uppåt. Ja, ypper det. Där är ju berghälla framme också. Så. Ja. Rätt tyst invändigt. Ja, jag var just tänkt att säga det. Det här med takrutan, det är ju, de kör ju samma, alltså maskinframdelen om man säger nu. Ja. Det är ju skördarens framdel. Alltså VMAC 470. Ja. Den större skördaren de har. Så att den här hytten sitter ju på skördaren. Ja. Och rent som gallringsskotare så tycker jag takfönstren, när du har kran högt, Ja. då ser du ju liksom mellan bom och vipp genom takrutan. Ja. Så att man får lite koll ändå. Eller? Ja. Men det är skönt att sitta så här och hämta lite. Ja, virke, man liksom. kanske ska köra lite mer än att bara hämta årsved. Om man inte är ekonomiskt oberoende då. Ja, fast då kanske man inte använder ved så mycket. Kan Nej. man köpa en pöse. Nej, det är... Men han är
är det som ganska smidig. Nej, men vi säger, nu kör jag i midjan ganska rakt. Om Ja. du tänkte som att köra jordbrukstraktor. Nu svänger jag ju ingenting med midjan. Nej. Nu är det bara vågen jag kör med. Och sen då kan jag ju köra midjan. Då kan jag ju krabbköra. Ja. Så att man kan ju liksom förskjuta när man vrider runt ett träd. Ja, precis. Ja. Och så blir det ju mindre markpåkänning när du liksom kan gå mjukare svängar Ja. än att du liksom måste tvärsvänga allt som går för att du ska ta dig runt ett hinder. Ja, precis. Ja, det är bara att hålla i sig på egen risk. Ja. Med skördan redan och körde. Ja. Och då hjälpte jag han och övningskör lite grann. Ja. Så jag har väl kört typ 30 timmar eller ja, 25-30 timmar har jag väl suttit och kört den. Ja. Men nu var det väl 3 veckor sedan eller något, så vi får väl se om jag duger till. Ja. Exakt. Men själva kranhanteringen är ganska... Det är ju likadant. Det enda som jag har problem med, eller inte problem, men det som är ovant. Ja. När man är van att ha kört Avesta-vagn och kranmanskördaren och diverse andra små maskiner senaste liksom åren. Jaha. Det är ju att som man upplever nästan med den här långa kran. Det är ju som att man nästan måste ha kikare för att liksom se gripen. För i början då var det liksom, nu skickar jag ut den och så bara, var stod han vägen? Ja, det blir lite ovant, men man vänds ju rätt fort. Ja, exakt. Vad är det för räckvidd på kran? 8,3 tror jag. Ja. Jag tror det bästa är om vi Vimec skickar över några inforutor och så får du ploppa upp dem lite här och där så man säger rätt sak. Ja, men exakt. Men det är drygt 8 meter har jag för mig. Och då står ju rätt i faktarutan. Ja. Nej, så här har jag ju då kört med skörden upp då. Och så har jag ju zonat då mer. Ja. Och lagt virke emot här. Och så sen har jag börjat zona upp här då, men då har jag inte hunnit zona hela vägen på den sidan. Lite varierande skog är det. Tagvis är det ganska fina. Det är ju grandominerat med rätt mycket björk. Ja. Men tagvis då är det ganska fina grandungar. Sen blir det som här då, extremt mycket löv på ett ställe. Ja. Så det är lite varierande, men det är ju bra mark, så det är ju bra tryck i backen. Ja, exakt. Men det går ju ändå ganska lugnt då. Lugnt och mjukt för att vara en 6-hjulig. Hade det varit den 8-hjuliga då sväljer ju han liksom guppen lite mer. Men vi pratade om det där innan han skulle beställa maskin och liksom, ja men 8 hjul är ju jättebra. Ja. Det går ju liksom. Jag var lite skeptisk. Men tänkte, det är han som ska köra det. Hans maskin, han gör som han vill. Ja. Sen när de levererar maskin och vi fick lite genomgång och så skulle jag börja köra lite då. Jag hann nog inte köra mycket mer än typ 4-5 timmar max. Och började liksom bli lite kompis med honom. Ja. Då insåg jag bara att det var helt rätt. För att han blir så sjukt smidig. Ja. Han är väl runt 2,30 bred eller 2,40 eller något sånt där då. Han är väl under 2,5 i alla fall med band har jag för mig. Ja. Men just det här med boggiestyrningen, då kan man nästan lura. Så länge inte träden står precis mitt för varandra. Nej. Då kan man nästan slingra sig som slalom igenom. Ja, exakt. Men här verkar han ju ha tagit bort löv, så då satsar vi på lite löv då. Ja. Så jag vill lyckas smeta på ett lass.
Alltså efter som sagt jag har kört lite grann då ångrar jag verkligen inte hans val liksom att ta 6 hjul och långa kran och boggystyrning och alla de här grejerna liksom, för det helheten vart riktigt bra. Ja. Har du koll? Nej, jag kör ju bara så jag behöver inte ha koll. Jag kan skylla på övningskörning. Nej, och kran i sig liksom för att köra den, det är ju som att köra vilken kran som helst. Det är ju liksom upp och ner. Ja. Och så på andra då är det ju in och ut. Ja, exakt. Och så är det ju rotatorfunktion och så är det ju gripen. Ja. Det märks att han är lite kall nu för det biter ju åt ute så. Ja, exakt. Tänker vi att vi kan filma när du lägger av det, kan vi filma maskinen utanför. Så slipper man hoppa ut i skogen och Ja, givetvis. filma. Det känns att det var några veckor sedan jag satt inne. Ja. Det har blivit någon riktig rallykrankörning, då ska jag ju ha smygkört Ja. hela dagen innan du dyker upp. Så man har varit lite varm i kläderna. Ja. Ja, vi slipper frysa nu. Ja, det här var jäkligt skönt att stå. Jag har måste stått ute, ja. Ja. Men man har ju varit vid skogen någon gång och det här är ju ganska bekvämt, måste jag säga. Det är ju tur när man har huggit det själv i alla fall. Då kan man inte gnälla på någon annan i alla fall hur det hela friden ser ut. Nej. Så nu är jag nog bara tyst i det där läget och bara försöka plocka de här pinnarna, för annars så... Har man kunnat tagit en liten svordom. Ja. Men det går ju lugnt och mjukt och... Ja, verkligen. Det är ju riktigt stark kram faktiskt. Ja. Ja, det var det. Det är
det blir lite problem med det när man zonkör Ja. och lägger virke i samma höga. Då blir det liksom svårt att få ändarna mot varandra. Det är inte alla gånger man kommer åt. Nej. Men en sån här hög går ju rätt fort med skördarna att få till när det är många stam på samma ställe man får stå och mata. Ja, exakt. Jag tänker mig. Ganska ljudisolerad också. Ja, man hör lite motorljud liksom, lite Ja, men tick liksom eller sådär, men man hör mycket annat hörs inte. Nej, men jag tänker på när vi släpper ner från kranen så är det som inte att man hör smällarna så. Nej. Ja, det är så här, nu när man inte är van. Ja, Det blir ju ändå en bit bort. ja så är det. Det underlättar ju när man zonkör. Då behöver jag ju inte försöka få virke att komma ända åt i vägen som om man har haft en kort kran. Nej. Utan nu kan jag ju lägga den förskjutet. Om jag vill runda några fina träd jag vill spara, Ja. då kan jag ju lägga virke längre bort. Och då får jag ju sträcka ut och nyttja kraft. Ja. Men sen ingår ju en app eller vad man säger då. Ja. Som, där du kan starta värmaren och du kan titta alltså hur arbetstider och bränsleförbrukning och rubb och stubb kan du liksom se. Och sen kan du även gå in och fjärrstyra då. Så Vimac, de kan ju gå in då ifrån vinden då. Ja. Och så kan de ju gå in och så helt plötsligt nu när vi sitter och kör här nu så skulle det kunna börja hända saker här då. Ja. Då skulle de kunna vara inne och roa sig med någonting. Så de kan ju se alla maskiner de har över hela världen. Ja, okej. Så oavsett om de är svensksålda eller om de är sålda i Kanada eller var som helst. Då har de ett problem där nere. Då kan de ju bara ringa till vinden och säga hej, problem. Ja. Ja, då loggar de in och så. Får de det de vill veta. Ja. Då får vi även då. Kan ju även få se bränslestatistik där över alla maskiner de har tillverkat. Ja. Det kollegan sa att den här han låg på 2,5 liter nu. Okej. 2,5 liter timmen nu när han håller på övningsköra. Ja. Och det är... Komma sig in i och det är ju riktigt bra. Ja, okej. Även om man inte blir tuktad hårt liksom nu i meterdjup snö eller annat, men ändå liksom det är ju typ 7 ton maskin med upp till 7 ton last som du ska förflytta. Ja. Det är fritt bakåt.
stå i vägen. Nej. Sen en annan grej som är smidig med en lång kran, det är ju om vi säger att virket ska ligga typ så här. Ja. Och så är det svårt att komma åt från det hållet. Och har man en lång kran, då kan man ju alltid bara skicka ut det och dra hem det. För att liksom komma förbi träd och grejer. Ja, exakt. Men det är ganska bra, som du säger med Takruta, ja. Är sån här nu, då ser du ju verkligen att takfönster är ju guld värt. Ja. Annars är det ju lätt att man missbedömer, man glömmer bort att man liksom har mellan bom och vipp där. Då kan man ju hålla lite koll där. Ja, exakt. Skönt. Ja, lite roligt sådär. De levereras ju med skyddsfilm på fönster och grejer så att rutorna liksom inte ska ha fått någon transport. Ja. Skit på sen. Och så rev vi bort det där och allting var frid och fröjd och så började vi köra första kvällen. Och så var det lite vad dåligt man såg ut och så konstaterade jag ju sen då att filmen hade ju glömt att dra bort på takrutan. Då såg man lite bättre sen. Ja. Nej, men nu var det ju på vara lastdjur att brant där nere och så har man ju inte övningskört någon. Så man vet hur han beter sig där på Berghälla, så att jag tror att det får börja på vara. Räknas som ett last. Jag får ta tag i ögonen här på sidan här om skulle lägga kullen. Ja, nej, det är nog ingen risk med det. Det är nog mer om det blir småka rörskan om det släpper lite under tassarna så att det bär iväg. Men det ska nog inte vara något problem. Det är ju rätt grovt brodd på kedjorna och brodd på banden. Alltså, det är nog lugnt. Andreas Dunderkullen köra traktor, kan allt. Meka Kina traktor, kan allt. Skördare i skogen dag och natt. Andreas Dunderkullen, inget snack, bara resultat. När andra tvekar står han kvar. Det är Dunderkullen, han kan allt. Kina, Sverige spelar ingen roll. Får han ratten så har han full kontroll. Svetsen går varm, plåten blir rak. Problem blir lösta exakt på sak. Skogen tät, maskinen går. Millimeter jobb mellan gran och spår. Det är inte tur, det är år av slit. Dunderkullen bygger allt sten för bit. Andreas Dunderkullen, köra traktor, kan allt. Meka Kina traktor, kan allt. Skördare i skogen dag och natt. Från första start till sista last. När Dunderkullen kör, då blir det klass. Inget stopp, inget halt.
respekt, inte reklam. Bygg på jobb, inte på namn. Fråga runt, alla vet. När något ska göras, han är rätt. Andreas Dunderkullen tar allt. Skog och jord, stål och asfalt. När motorn sjunger sent i natt, det är Dunderkullen, han kan allt. Yeah, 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 yeah. Ja, men fan, det här gick ju smidigt. Ja, alla hjul i backen även på slutet. Ja, ja jag skulle... Riktigt fin maskin faktiskt. Ja, jag måste säga det. Det var skön komfort i hytt och sådär. Även fast man stod. Ja, hade du varit en decimeter kortare klart då hade det varit ännu behagligare. Ja, men så är det. Men det är ju inte meningen man ska ha medåkande hela dagen. Nej, men sen gick det smidigt och snabbt att lasta av. Jag hann inte få upp drönaren innan det var borta. Nej. Någon vagn. Så att det var ju bra. Nej, de har ju lyckats rätt schysst med design. Ja, Han är ju som ganska trivsam att titta på. ja den helt klart. Sen, körmöjligheten och det här, det är ju... Han är ju riktigt smidig. Ja, Fast han ändå är lite bredare då. ja exakt. Ja. Ja, nej. Ja, nej, men det var roligt att få se något nytt Ja, igen. och något annorlunda. Ja. Och när du inte ens fick veta vad det var. Nej, exakt. Nej, det var en liten... Det kunde ju vara en robotdammsugare. Ja, inte när det gäller dig. Nej, det vet man aldrig. Nej. Nej, så att det... Nej, men som sagt var. Vi får väl köra någon mer avsnitt på den här i framtiden. Men Ja, när det har gått lite timmar så vi vet om det har sprungit läck eller ja men exakt. exploderat eller något annat. Exakt. Ja, nej, men nu är det ju 2 maskiner man kan titta på nästan Ja. samtidigt. Så det är bra. Nej, men det blir roligt att se vad som händer med den här om ett tag. Om det är någonting som... Krångla eller om det bara fungerar. Ja, exakt. Ja, för det är ju rätt så mycket pengar. Ja, det är ju det. Det är ju inte... Det är inte som att köpa en skottkärra. Nej. Nej, så är det. Ja, nej, men du får hälsa kollegan att det var en fin maskin. Ja, tack för lånet. Ja, tack för lånet och att det inte syns att han gick omkull. Ja, precis. Ja, ja då, nej, men det var roligt att träffa dig igen, Andreas. Ja, Så, får vi se vad det blir för galenskaper nästa gång. Ja, men precis. Det kommer väl alltid något nytt. Hela tiden. Ja, du får ha det så bra. Du ja. Everything's free, so hit that subscribe. Join the crew,